Så, vi ska kika lite på vad som händer när vi jobbar med addition och negativa tal. Och vi kommer komma till en regel om en liten stund här, men vi börjar med att kika på om vi kan se något slags mönster. Här har jag tagit talet 3 här. Och sen har jag börjat med att addera en 3. Och därefter så har jag minskat. Jag adderar med 2, adderar med 1, adderar med 0. Så jag minskar hela tiden med 1 här, så ska vi se lite vad som händer med summan. Och detta kan göra att det gör det lite lättare att ta reda på vad blir egentligen det när vi adderar ett negativt tal. När jag först har gjort de här. Så 3 plus 3, det är 6. 3 plus 2, det är 5. 3 plus 1 är 4. 3 plus 0 är 3. Och mönstret är ju helt enkelt här att det minskar ju med 1 hela tiden. Eftersom jag har minskat den ena termen med 1. Och det fortsätter ju här. Här minskar jag från 0 till minus 1. Ja, då måste den här också minska med 1. Och så fortsätter det minska med 1. Summan måste minska med 1. Och så här ser det ut helt enkelt. Att 3 plus minus 1, ja det blir 2. 3 plus minus 2, det blir 1. 3 plus minus 3, det blir 0. 3 plus minus 4, det blir minus 1. Och när jag läser i olika sammanhang om en regel för det här med att addera negativa tal, då brukar det vara så här att det står att om du har två olika tecken efter varandra, ja, då kan du ta och byta ut det till ett minustecken. Så 3 plus minus 1, då menar man att då har man två olika tecken i rad. Och då menar man att då skulle jag kunna skriva det istället 3. Jag byter ut plus minus mot minus. Och så tar vi ettan där då. Så 3 minus 1, det är 2. Och det stämmer ju faktiskt med mitt mönster här. Vi kan ju ta ett exempel till här nere. 3 plus minus 4. Då skulle jag kunna byta ut det mot 3 minus 4, vilket blir minus 1. Så den regeln som jag brukar kunna läsa, det är ju att om jag har ett tal, vilket som helst, vi kan beteckna det med A. Och så lägger vi ihop det med ett negativt tal, som vi kallar för minus B. Då kan man skriva det som A minus B istället. Precis som här uppe då. 3 ska vi addera med minus 1. Ja, då kan vi lika gärna skriva det som 3 minus 1 direkt där. Och på samma sätt kan vi göra med subtraktion. Vi kan göra ett litet mönster först här. Vi tar igen 3. Och så tar vi minus 3 säger vi. Och sen tar vi 3 minus 2, 3 minus 1, 3 minus 0. Och nu kommer vi till negativa tal här. 3 minus 1. 3 minus minus 1, 3 minus minus 2, 3 minus minus 3. 3 minus 3, det är ju 0. 3 minus 2, det är 1. 3 minus 1 är 2. 3 minus 0 är 3. Så nu ökar ju det hela tiden här. Och nu kommer vi till en lite krånglig här. 3 minus minus 1. Men mönstret fortsätter upprepa sig här. Eftersom jag minskar med 1 hela tiden och då ökar differensen som svaret kallas i subtraktion med 1. Så 3 minus minus 1, ja det kommer bli 4 det. 3 minus minus 2, det blir 5. Den stod inom parentes men inte den. Jag måste inte skriva negativa tal inom parentes. Men man brukar göra det för att det ska vara tydligare och se vad är det som är ett negativt tal och när har vi ett subtraktionstecken. 3 minus minus 3. Det mönstret fortsätter, där har vi 6. Så den regeln jag kan lära mig här, det är att när jag har två stycken lika tecken efter varandra, det blir ju när jag har minus och ett negativt minustecken där. Då kommer det bli samma sak. Jag ser ju det här egentligen 3 och 1. För att det ska bli 4, ja, då skulle jag kunna byta ut emot plus 3 och 2. Då skulle jag kunna byta ut det mot plus. 3 och 3 ska bli 6. Jag kan byta ut det mot plus. Så om jag har, igen då kan vi kalla det första talet för A. Ett negativt tal. Nej, förlåt. Ett positivt tal eftersom inte vi sätter ett minustecken. Som 3an till exempel. Sen subtraherar jag ett negativt tal som vi kallar för B. Det är precis det jag har här. A motsvarar 3an. Minustecknet står där. Och även här. Minus 1 motsvaras av minus b. Då kan jag skriva det som a plus b istället. Så detta är själva regeln jag får komma ihåg där.
Som exempel då kan vi ju ta här nere då. 3 minus minus 3 där. Det blir samma sak som 3 plus 3. Och då får vi ju 6. Precis som det står här. Så de två reglerna som kan vara bra att lägga på minnet är ju vid addition, att vi jobbar med, vi har ett positivt tal, vi adderar ett negativt. Det är samma sak som att vi byter ut det här mot ett minustecken. Och vid subtraktion så har jag, vi säger att jag har ett positivt tal och så ska jag subtrahera ett negativt tal. De här minus minus kan jag byta ut det mot plus. Men i de här exemplen så hade jag ju positiva tal först här. Och det spelar alltså ingen roll egentligen om jag har negativa tal där. Men för säkerhets skull så tar vi ett sånt exempel också. Om det hade sett ut så här istället, att minus a och så lägger vi ihop det med ett minus b-tal. Alltså helt enkelt ett negativt tal adderat med ett annat negativt tal. Det skulle kunna vara minus 5 plus minus 4 säger vi. Och då gör jag precis så egentligen som det var förut. Att jag tittar här, jag har ett additionstecken och ett negativt tal efter de här två, plus minus efter varandra. Då kan jag byta ut det, så det här kommer bli samma sak som minus a och minus b. Så minus 5 plus minus 4, det blir samma sak som den första, minus 5. Men plus minus här, då byter jag ut det mot minus och så minus 4. Och nu kan jag säga att då har jag minus 5 och så ska jag minska med 4. Och nu kanske jag blir osäker på hur jag gör där. Så då kan jag om jag vill ta min tallinje. Sätta ut några stycken markeringar. Och så säger vi att minus 5 har vi till exempel här. Minus 5. Då har vi minus 4, minus 3, minus 2, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9. Så minus 5, då är jag här. Minus 4, det betyder att det ska minska med 4. Då kommer jag gå till vänster på tallinjen. Alltså hamnar jag här borta på minus 9. Så minus 4, minus 5, minus 4. Det kommer bli minus 9.